Simon Löf innan matchen. Han har ju gjort en jättefin inledning trots att det faktiskt står Rud. Och Galante Karlström är också målskytt samtidigt som Gitske kliver innanför sig. Samuelsson spelar till Omar Aldib. Tillbaka till Samuelsson till Aldib igen. Och vilken kombination! Och Omar Aldib serverar ju Galante Karlström. Och då får Falun vårda bollen lite. Talen tung, Galante Karlström och 5-3. Ja. De ser Joakim Alvinder. Ja, här kommer Galante Karlström och fullbordar sitt hattrick. Tredje mål. Och så är det fjärde målet för Galante Karlström. Styrning och mål. Galante Karlström, hans femte. Karlentun med styrningen först. Kommer skottet från Burman och så Galante Karlström där som en kobra och hugger. Han gör sitt skett. Då Alexander Lind att Ren ska stå upp. Galante Karlström prickar in 2-0. Rätt upp i krysset. Hans åttonde fullträff. Ja, och istället då så kommer... Galante Karlström. Omar Aldib. Vilken borde klappa i takt. Galante Karlström. Ja, bollen sitter i mål. Den tar väl styrning den här bollen innan den passerar i Jonathan Edling. Aldib, Galante Karlström är ren. Målet öppet. 1-0 till hemmalaget. Omar Aldib. Karlentun bryter. Johansson ställer om. Fint spelat Galante Karlström. Grönlund får faktiskt handen på den där. Men kan inte stoppa. De senaste byterna. Lundmark, den här dragningen är fin. Aldib. Och så över till Galante Karlström och det är ett vackert anfall. Det är 1-6 på tavlan. Applåderar inte taktfast. Nej, men Karlentun driver boll. Och spelar till Emil Lundmark som hittar Galante Karlström. Och då är det 3-målsledning på nytt. Ta lida på den där. Spel med handen vill man ha, men det var svårt att se. Istället jag Galante Karlström sitt tredje och ser till. Och han sätter den hur kyligt som helst, Galante Karlström. Han fin. Han har fått den via Emil Lundmark. 2-2 chans för Rasmus, eller för Alexander Galante Karlström. Så får tillbaka bollen. Nytt mål Falun, 8-4. Ett kliniskt effektivt Falun just. Enström. Lundmark mot mitten och där står Alexander Galante Karlström. Här han gör inte någon match utan att göra mål. Och så kan det bli nya möjligheter. Galante Karlström, passningen från Omar Aldib. Här finns det ute för en spelvändning. Galante Karlström positionerar sig på ett bra sätt och kan chippa med mer eller mindre in 4-1 bollen mot Jansson. Karlström med ett intresse av att få loss den här bollen. Stressar han tillsammans med Aldib. Rypar, bra spelat, 6-1 Falun. Ja, det är den här höga. Falun lite ytor att gå på, Emil Johansson. Sätter igång spelet snabbt. Och det är Galante Karlström som... Johansson, Galante Karlström har med sig Samuelsson. Tillbaka till Galante Karlström. Och där har vi... Högren. Galante Karlström håller i. Frick skjuter in 3-7. Fin brytning här utav Jakobsson. Ja, Galante Karlström snor tillbaka bollen. Och så Lundmark till Galante Karlström som får näta till slut. Och Johansson inlämnar brytningen. Lundmark, Galante Karlström i mål. Alexander Galante Karlström. Söker Ruden till Lundmark. Johansson, Galante Karlström. Och då är det 12-5 Falun. Den passningen är fin. Galante Karlström. Ja, Hellqvist två gånger om här längs argen. Nu kliver han in i ryggen på Samuelsson. Och Samuelsson gör det här bra. Där borta står Alexander Galante Karlström och bara visst. Samtidigt som Falun numera är fulltaligt. Galante Karlström vill ha ett friläge. Får den också. Galante Karlström skjuter i ribban. Och så slår han in returen. Understöd. Folk är för långt ifrån honom.
Bill Nilsson får in en centralt och hamnar hos Galant istället som man kan avancera själv och skjuter i mål. Hur enkelt som helst. Det här är ett bra spelmänsläge för Gävle då. Ja. Oj. Slag på klubban. Kommer Galante. Emil Johansson hittar Galante igen. Så det är tredje målet för Galante. Och det är 13 för Falun. Slarva Gävle igen. Det är Cedersön som ger Galante i stort sett öppet mål. Och Cedersön öppnar han direkt. Ja, ber om ursäkt för den grabbar.